Välkomna till en ny vlogg. Idag är det en ny dag, eller på det. Idag, klockan är nu 10:25. Jag tänkte träna mitt morgonpass. Det blir ett snabbt pass för att jag har fullt upp idag. Vi ska bland annat åka och testa lite balklänningar. Och så ska vi på spa. Och så, ja, ni får helt enkelt följa med under dagen. Men först tänkte jag svettas lite grann och så käka lunch och så. Men häng med så ses vi efter träningen. Så där hörni, nu har jag tränat klart. 40 minuter svett. In i duschen, på med lite face. Och sen är jag ready to go. Magic! Tada! Då var jag färdig makead och påklädd. Dagens outfit, alltså det här är lite kul. Den här toppen som jag har på mig, köpte jag för typ över ett år sedan. Och prislappen var kvar än idag. Den är från Zara och jag tycker att den är fin. Den där som är att den, är liksom, den står ut lite grann. Men jag tänkte att jag ska ge den ett försök idag. Sen har jag på mig ett par jeansshorts. Sådär. Så blir det väl någon jacka på det här. Och nu är det dags för att käka lunch. Och sen ska vi faktiskt, där är ni, sen ska vi faktiskt bege oss. Så mat, it's on. Så där har ni, nu är det dags för lunch. Och idag bjuds det på detta här. För mig blir det en vegetarisk pasta, krämig pasta. Just nu väntar vi på att Abel ska komma, han sitter typ fast i några trafikljus. Och det är han som ska ta oss, jag och Kozit. Det blir vi som åker idag. Så det blir lite girl power. Förutom Abel. Eller ja, Abel kan väl räknas som en tjej också. Nej, jag skojar bara. Tur att ingen förstår vad det är. Okej, men ja, nu är det mat i alla fall. Så ses vi på en stund. Hörrni, alltså den här toppen som jag har på mig nu, jag undrar, det är så sjukt oskönt att ha BH. Jag undrar om jag ska kunna, typ, kunna ta av mig BH:n och att det ser bra ut ändå. Vi får se här. Det kanske ser för jävligt ut. Men jag tänker, i och med att det är en sån stor volang. Men hallå, det här ser ju hur bra som helst ut. Jag behöver ju liksom inte oroa mig, så vi kör. Vi kör utan BH. Det är ingen som ser någonting. Definitivt inte ni. Så att nu, ja, vi väntar fortfarande på att Abel ska komma hit. Sen så ska vi dra iväg och testa lite klänningar. Det är ju faktiskt så att Kåsit, Getis kusin, det är hon som ska, hon tar ju studenten nu i år. Och ska hon på balen snart. Så vi ska försöka hitta någon balklänning till henne. Hallå, alltså inte en effektiv dag. Nu är vi i alla fall på väg. Klockan är 3:30 och vi lämnar huset nu. Vart? Sådär, nu är vi egentligen på väg. Nu sitter vi i bilen och jag har invägt. Jag har invigit mina Dior-brillor idag. Alltså, eftersom vi var så himla sega, jag var på riktigt dåligt humör. Alltså, det är riktigt störande att se på någon som sitter med solbriller. Vi är i alla fall på väg. I och med att vi var så himla sena så känner jag mig på riktigt så här grinigt humör. Men nu känns det bättre. Nu kör vi. Nu är det dags för balklänningar. Next up! Abel, how does it feel to be a driver today again? I'm used to it, I guess. But it feels awesome because I got an entertaining kid at the back. Right, Alvin? Stackars Abel som måste köra oss hela tiden. Men ja, jag väntar på mitt körkort som jag måste förnya för att kunna köra. Och det var ju några som var lite fundersamma kring vem är Abel? Och Abel är ju då Gets bror, min killes pojkvän. Så han ser han nu, det är alltså inte min kille. Hallå! Nu har vi äntligen kommit fram till stället där de ska ha de här balklänningarna. Så det blir spännande att se om de har någonting fint till Kåsit. De kommer säkert testa dem på oss, får ni se.
Colleen, are you ready to test some dresses? Okej, nu är vi framme här. De verkar ju ha typ bröllopsklänningar också. Vad spännande. I had a dream. We were sipping whiskey neat. Highest floor of the Bowery. And I was high enough. Somewhere along the lines. Elvie, did you see the bicycle? Bicycle. Bicycle. You wanna see? Alltså, jag fick inte filma där inne, men ni kan se bakanför mig i hörnet där så står den röda klänningen som hon ville ha. Och jag smygfilmar väl lite grann från väskan, så ni får se hur det ser ut med min smygfilmning här. Det fanns verkligen hur mycket fina klänningar som helst. Alltså jättemycket bröllopsklänningar. Och jag tänkte bara såhär, gud, jag längtar till att jag ska gifta mig. Då får jag äntligen börja testa massa sådana här klänningar. Men nu ska vi i alla fall typ handla lite mat. Eller handla lite bröd och sånt, tjafs. Och sen så, jag tror vi ska köpa lite takeaway också. Så att ni får hänga med på det. Alltså någon som älskar bilar. Oh my god, Elvin, försiktigt. Elvin, are you gonna drive us home, Elvin? Oh, you turn it off, didn't you? Baka. Baka? Baka betyder nu räcker det. Sådär, i väntan på våra hamburgare takeaway sitter vi och ritar, leker. Jag är så galet trött, alltså det var en tuff natt igår så jag sitter på halvsnuttar hela tiden. Elvin, har du något att säga? Ja. Äntligen, alltså jag tror jag aldrig har längtat hem så mycket som jag gjorde idag. Så, och här har vi vår glada lilla son, Elvin. Alltså vår fina lilla hund. Thank you, Abel, for driving us. Abel. Bye bye. Sådär hörni, alltså gud, det blev inte direkt som jag hade tänkt med dagen. Alltså, vi for ut alldeles för sent för första. Och sen så skulle jag egentligen på massage, både göra massage och fotmassage idag. Men i och med att vi får ut så sent så hann vi inte med det. Så att jag ska nog få på massage imorgon, så vi får se om jag kanske vloggar imorgon också. Stella, hej, kom! Kan du vara med i kameran? Hej! Och Stella vaccinerar sig idag. Va? Oj. Så där i alla fall, nu ska jag byta om till något lite mer bekvämare och så ska vi väl få i oss någon middag. Så vi får väl se vad det bjuds på idag. Så där, nu håller jag på att värma upp lite middag, samma som det bra till lunch, lite vegetarisk pasta. Alltså jag måste bara visa, det här är fan inte fel. Alltså kolla, choklad överallt. Alltså känner ni doften? Mm. Idag har jag 13 dagar utan socker. Oh my god, alltså jag vill bara äta. Det är lördag idag. Det är svårt, men jag klarar det. Ja, vi har strömavbrott idag i alla fall. Och det suger. Strömavbrott, det händer en hel, eller det händer ganska ofta. Jag ska visa er vad vi gör då. Vi har köpt en sån här generator. Okej, nu är det så jäkla mörkt. Men vänta, jag tror att man kan... Den här generatorn gör då så att vi kan få elektricitet. Den ser ut sådär och lever om en massa. För oss som bor i Sverige så känns det ju ganska sjukt att det ska bli lite så här strömavbrott av och till. Men det blir det ganska ofta här. Så då är det tur att man har en sån här generator som ger oss värme eller på elektricitet. Det suger att sitta inne i mörkret. Utan att kunna äta, eller på att säga, äta eller se någonting. Så tv eller så. Så att det tackar vi gudarna för. This is your chance right here, right now.
Hej hörni, jag sitter och kollar på Orange is the New Black season 5, eller säsong 5. Den har ju precis kommit ut, jag tror den kom ut igår eller någonting. Så att jag är ett stort fan av Orange is the New Black. I tillägg till det så sitter jag och redigerar en video. Som ni redan kommer att ha sett när den här vloggen kommer ut. Så att jag ska ta mig lite snack tänkte jag nu. Typ kanske en smoothieboll eller någonting. Okej hörni, här kommer dagens fråga. Okej, dagens fråga kommer ifrån Maja Fanny LAO 15. Så är rätt nu, jag har ingen aning. Men i alla fall, Maja har skrivit till mig så här. Kan inte du göra en video där du lär oss etiopiska? Jättebra vlogg som vanligt. Ja, det skulle jag jättegärna kunna göra. Skulle ni andra kunna kommentera? Vill ni att jag ska lära er etiopiska i en video? En liten kort summering av enkla fraser. Så kan jag absolut göra det. Skriv och säg vad ni tycker om ni vill ha en sån video. Hörrni, nu är det dags för mig att tvätta på sminket och gå och lägga mig. Det är så att vi börjar vara lite trötta. Men tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Och så ses vi nästa. Gillar ni videon så bara ge mig en tumme upp. Nej, vaknar någon här nu. Vi ses i nästa video. Ta hand om er. Puss, puss, hejdå!